Så där, jag ska bestämma nedre och övre kvartil. Och Den nedre kvartilen det är medelvärdet bland de här talen som ligger under medianen. Och Då gör jag på samma sätt som när jag tar medianen. Jag stryker ett tal från vardera sida och sen letar jag reda på det mittersta. Och Här ser jag ju det att eftersom det här då var ett jämnt antal tal så kommer medianen att hamna mellan de båda mittersta talen. Och För att räkna ut det så tar man summan av de här två talen och delar med två. Men här så kan vi se att vad ligger mellan 83 och 85? Jo, det är 84. Så här har jag då den nedre kvartilen. Och sen gör jag likadant här uppe. Jag stryker. Så här allt eftersom. Och så sen har jag där mellan 95 och 99. Och det Från 95 till 97 är det två steg och från 97 till 99 är det två steg. Så talet 97 är alltså övre kvartil. Så jag skriver här. Svar. Nedre kvartil. 4 och övre kvartil lika med 97.